Hej mina kära vänner och välkommen till Love Cooking Eat med mig Sofie. Idag ska vi laga spagettigratäng. Här har jag plockat fram lite grejer. 500 gram passerade tomater, chilisås, 150 gram uppskuren gul lök, 450 gram tinade Eldorados champinjoner, 500 gram uppskuren morot, 600 gram med spaghetti och 500 gram edamerost. Vi kommer naturligtvis inte använda oss av hela osten, utan det är meningen att vi kommer att riva upp en del av den och sen ha på spagettigratängen innan den går in i ugnen. En bit av den här osten kan du med fördel spara, för senare sen så kommer vi också ha rätter med knäckemacka till. Så vill du ha en bit skivad ost på, så spara en bit av den här osten, så riv inte upp allt. Andelen spaghetti som du använder i den här rätten, det beror helt på vilken storlek på formen du har. Jag kommer behöva typ 600 gram, men det får du checka av lite. Det kan vara något mindre eller något mer. Då tycker jag att det är dags att vi kör igång direkt. Jag börjar med att lägga i en klick med smör i stekpannan. Har ni också hört det att elpriserna förväntas att bli mycket högre än vad de var förra vintern? Mitt bästa tips är att göra storkok, så att man helt enkelt får en massa matlådor som bara går att värma i mikrovågsugnen. Så behöver man inte dra på vare sig ugn eller spis varje dag. Om ni tycker att det går lite fort idag, så stämmer det. Jag har en deadline att sköta idag och ska iväg med, antagligen så blir det 2 rätter idag som ska köras ut. Nu är det klart och lägga i blandfärsen. Spagettigratäng, det var absolut en av mina favoriträtter när jag växte upp. Och jag tror faktiskt att mina föräldrar, de gjorde den många gånger när de hade lite spaghetti över. Så det går utmärkt att använda sig utav gamla rester. Men den här spagettigratängen, den är baserad på extrembudgeten. Så vi jobbar med de råvaror som vi har helt enkelt. Jag kan ju avslöja som så mycket att jag provlagade den här rätten tidigare i veckan, så att jag vet att den smakar super. Men har du utrymme i din budget, då skulle jag lägga till antagligen lite mer passerade tomater eller krossade tomater, så får du lite mer utav en sås. Men den här budgeten, den är ju som sagt var baserad på bara 600 kronor. Och därför så ger det mig inte utrymme att lägga på något extra där. Det är likadant med osten. En del utav er kanske ifrågasätter, ja men varför har hon köpt en så liten ost för? För att köper man en större ost och river ner den, så blir ju kilopriset billigare. Absolut, det blir det. Men som sagt var, alla livsmedel, alla i de här 7 rätterna är baserade på bara 600 kronor. Det fanns då inte utrymme att köpa en större ost. Men tillåter din budget det, så absolut, jag rekommenderar det. Kolla när det är rabatterat pris. Den här veckan tror jag det var någon ost kanske för typ 60 kronor kilot eller någonting. Naturligtvis är det mycket mer ekonomiskt och bättre. Så gör så istället ifall du har utrymme. Nu är typ köttfärsen färdigstekt och det är dags för oss att gå i med löken. Jag har även passat på att sätta på pastavattnet. Ett bra trick om man vill spara energi är att sätta på ett lock på grytan när vattnet kokar upp. Nu har löken fått gotta till sig i blandfärsen, så att det är dags för oss att gå i med de passerade tomaterna och chilisåsen. Det började skvätta lite, så att jag tänker att det är lika bra att gå på med ett litet förkläde. Slipper jag skita ner mina fina kläder. Nu har det blivit dags för oss att påbörja kryddningen och jag tänker mig att vi börjar med lite svartpeppar.
Nu kokar pastavattnet och det är dags för oss att lägga i pasta. Sedan passar vi på att gå i med lite vitlökspulver. Basilika. Och basilikan, den tycker jag att den kan vi ta lite extra utav. Sedan går vi in med lite timjan. Den vill vi inte ha alldeles mycket av. Och sist men inte minst, lite chilipulver. Det kommer inte att bli starkt, men vi vill bara ha liksom en liten extra så här touch, så att säga. Och sedan rör vi runt det här. Det har också blivit dags för oss att ta i morötterna i köttfärsen. Jag har lagt på ett lock på stekpannan och låter nu morötterna gå en liten stund till. Sedan har jag även plockat av spagettin och den har jag då sköljt i kallt vatten och lagt i bunken här. Det vi kan göra nu är att smörja in den här formen och sen så sätter vi på ugnen och den ska gå på 200 grader. Köttfärsen är precis klar och det är dags att bygga ihop spagettigratängen. Jag börjar med att lägga lite köttfärs i botten på den här gratängformen. Sedan gör jag så att jag tar och lägger på lite spaghetti. Därefter så lägger jag på lite champinjoner. Sedan går jag på med lite köttfärs igen. Därefter så fortsätter jag med lite mer spaghetti. Sedan har jag lite champinjoner kvar, så att de lägger vi också på. Vi tar det sista utav köttfärsen och lägger på. Sedan lägger vi på den rivna osten. Och det är ju helt upp till var och en hur mycket ost man vill ha på. Då var den klar och jag sätter in den i ugnen. Nu är spagettigratängen klar. Jag har stängt av ugnen och vi plockar ut den. Kolla in här så god den ser ut. Normalt sett så brukar jag alltid provsmaka maten. Nu är det ju så här att jag gjorde den här tidigare i veckan så att jag vet att den är super. Naturligtvis så är det ju så att du kan ju i princip ha i vad som helst i den här spagettigratängen. Har du bara lite spaghetti och lite blandfärs så blanda i exakt vad du vill. Men den som jag gjorde, den ligger inom 600 kronors budgeten. Då ska jag tacka för mig. Tack för att du har tittat. Gillar du den här videon och vill se fler utav billiga veckan så börja prenumerera på min kanal. Ha det bra så länge så syns vi i min nästa video. Hejdå!